Alla klubbarna i SHE och handbollsligan har tillsammans bestämt sig för att göra större skillnad i samhället. Därför har vi utvecklat Vi ställer upp, som samlar alla de samhällsinsatser som vi genomför för barn och ungdomar. Initiativet Vi ställer upp bygger på aktiviteter som skapar värde för barn och ungdomar med hälsa, inkludering och integration i fokus. För att vi inom handbollen tror på fair play på planen, men även utanför den. Varje år arrangeras mer än 70 000 aktiviteter för att på olika sätt arbeta för allas lika värde. Aktiviteter som sätter barn och ungdomar i rörelse skapar gemenskap och nya möten. Och inte minst ger alla en chans att delta. Vi gör mycket, men vi är inte klara än. Vi ställer upp har bara börjat. Läs mer om Vi ställer upp och hur vi tillsammans arbetar för att göra samhället till en bättre plats på handbollsligan.se och SHE.se.